God morgon, Marcus. God morgon, god morgon. Hur står det till? Tack, det är bra. Ja, vi tänkte vi skulle börja ganska tungt här idag. Ja. Vi har ju pratat väldigt mycket den här veckan, speciellt den här veckan om flyktingkatastrofen. Men vi har inte pratat så mycket på ett tag i alla fall om orsakerna till den. Och det är ju inbördeskriget i Syrien och president Assad, eller hur? Exakt. Ja. Och bara för att ge en geografisk dimension, det här handlar inte om långt bort i stan, utan det här handlar om Syrien. Det ligger ju här nere, Jesper. Ja. Och det är alltså väldigt nära Europa. Jättenära, för titta här, det här är ju Cypern som tillhör EU. Det är ju ett grannland till EU som vi är med i, som det här handlar om. Och allting började ju i februari-mars 2011 med arabiska våren. För första gången på 30 år vågade Syriens folk ställa sig upp och demonstrera. De ville ha demokrati och frihetsreformen, står det här på affischerna. Mm. De blev fler och fler och fler. De klädde sig i vita kläder, det är begravningskläder i den här delen av världen, för att visa att vi är beredda att offra våra liv om så krävs. Och den stora frågan var, hur skulle diktatorn Assad agera? Hur skulle han svara? Och svaret blev ju det här. Och det här är inga bilder alls jämfört med att det finns bilder egentligen på nätet. Jag kan inte ens visa dem, det är förfärliga bilder. Mm. Det här är alltså upp mot 300 000 människor som har mördats och dödats i Syrien. Mm. Och vi pratar ju ofta om flyktingarna som tar sig till Europa eller som vill till Europa. Man får inte glömma de miljontals flyktingar som finns inne fortfarande i det här helvetet. Som inte kan lämna landet. Många, många miljoner. Det var ju 22 miljoner människor i Syrien innan kriget. Nu är 11 miljoner, hälften är på flykt. Mm. Eller väldigt många då har dödats. Mm. Och hälften av dem är barn, ska vi inte glömma heller. Mm. Det är sådana förfärliga bilder och klipp så att det är helt otroligt. Mm. Det är ju ett brott mot mänskligheten. Ja. Men Marcus, jag har intervjuat vice generalsekreterare Jan Eliasson i FN flera gånger. Vi har återkommit till det här gång på gång. Att man kör fast i FN, man kör fast i säkerhetsrådet. Och då lägger något av de här länderna in sitt veto och då händer ingenting. Ja. FN har vi fått för vad syndes skull, brukar republikanerna i USA säga. Det är väl kanske att ta i. Men Syrien förblöder, bokstavligt talat, till döds. FN står maktlösa. Arabländerna krävde mycket insatser i början, men har själva inte gjort något. Putin, han gör ju allt bara ännu värre. För Rysslands enda flottbas utanför gamla Sovjet ligger här i Tartus i Syrien. Så han skickar ju nu in egna soldater för att hjälpa Assad. Mm. Obama. Och lägger in sitt veto i FNs säkerhetsråd. Då. Kina och Ryssland, det var de som stoppade insatserna. Obama, som är fria världens ledare, han har ett ansvar som den främsta ledaren i världen. Han har misslyckats. Och här har vi David Cameron som representerar både EU och NATO. De har inte heller lyckats. Någon gång måste man ju inse att det krävs. Någon gång kanske man måste köra över FN. 300 000 människor har mördats. Flyktingkatastrofen, det är ju en piss i Mississippi jämfört med vad vi har här. Mm. Men Max, då tänker jag så här. Alltså den här fruktansvärda bilden på den här treåriga killen Allan som sköljdes upp på en turkisk strand som vi visade och visats nu och som har fått en hel värld att reagera. Bland annat David Cameron just som inte ville ta emot så mycket flyktingar in i Storbritannien men har vänt lite grann nu, men i liten mängd. Men kan en sån bild påverka det här låsta läget, tror du? Bland annat. Förhoppningsvis gör det ju det. Det märkliga är att det påverkar ju flyktingkrisen väldigt mycket. Men vi har inte sett någonting här. John McCain sa det i början av kriget. För nu säger många hemma i tv-soffan, varför pratar inte Marcus om IS för? Mm. Det här, för här var våren 2011, 2011, 2012. IS var inte med i bilden. Det var vanliga människor som mördades av regeringsstyrkorna. Mm. Och John McCain sa det, beväpna de moderata rebellerna innan det kommer för många extremister. Det gjorde man inte. Då tycker en del säkert, ja men kolla vad som hände i Irak och i Libyen. Ja visst, men det var som John Kerry sa, du måste inte bara ha a plan to win the war, utan a plan to win the peace. Mm. Det kan man räkna ut med baken, att efter vad som hände i Libyen måste du sätta in fredsbevarande styrkor och trupper från FN i Libyen. Mm. Det gjorde inte FN. Nej. Och Assad sitter, är ingenting som pekar på att han har några planer på att avgå? Nej. Nej, men det här kan ju inte få fortgå hur länge som helst. Mm. En annan person som mer och mer kliver fram som en nyckelperson, som en riktig världsledare, vi pratade om Jonas Kjellgren tidigare i Berlin, det är ju förbundskansler Angela Merkel, som har inte bara omåttligt populär hemlandet, men som även öppnar sina armar och sin famn för flyktingar. Öppna 800 000 flyktingar tar Tyskland emot. Det är ju enormt ju. Ja. Och här har vi bilder nyligen när man protesterade i Grekland mot Merkel och Tyskland. Och det var förfärliga bilder som visades på Merkel bara för skuldkrisen. Ja. Men nu har det ju verkligen vänt för Merkel. Flyktingarna kommer med bilder på sina bröst av Merkel. Mm. Man vill ta selfies med Merkel. Och hon är en väldigt intressant person. Ja. Hon ser ju ofta väldigt bask ut. Ja, det gör hon. Ja. Ibland så rör hon på mungiporna och ibland till och med så ler hon lite grann. Ja.
Och hon är ju älskad i Tyskland och kallas till och med för Mutti Merkel, mamma Merkel. Och hon har ju verkligen klivit fram och visat ledarförmåga nu i Europa när Ungern totalt fallerar och flyktingar bussas iväg i tåg och bussar och vet inte ens vart de ska. Senast det var sådana scener i Europa, det var ju en väldigt mörk tid när många bussades iväg till okänt mål. Men Marcus, Tyskland har ju i perioder då lidit lite grann av alltså andra världskriget, att det var de som stod bakom det och sådär. Ja. Många förbundskansler har ju gjort vad de har kunnat på något sätt för att putsa på Tysklands bild. Ja. Men jag har läst många sådana här ledarskribent och annat nu som menar att det här är första gången en förbundskansler lyckas liksom bryta igenom den här vallen på något sätt. Nu har det verkligen hänt. Hon är till och med nominerad till Nobels fredspris av parlamentsledamöter. Det ryktas i brittisk media att hon bör ta över EU. Och USA säger att hon bör bli ny generalsekreterare i FN. Så att, men det är intressant och det är ju ändå och man märker också svenska ledare som vill synas tillsammans med henne. Stefan Löfven, statsministern, var ju där för några dagar sedan. Innan dess var det moderatledaren Anna Kinberg Batra. Alla vill synas med Merkel nu, för nu är hon nummer ett i Europa. Ja. Du, frågor. Ja. Det mejlas ju in i höga som vanligt. Och alla ni som tycker att, men min fråga då? Men då är det så här att du hinner inte med allt. Du svarar oavsett om det är här eller framför datorn. Men sen så är det lite liknande frågor också. Och då bunkar du ihop dem till Vi har fått jättemycket frågor om Syrien här, Jesper. Ja. Och här undrar Ulla-Britt Brumell i Malmö. Varför tar inte arabländerna emot flyktingar? För de ligger ju precis intill, det är ju närområdet. Och här är det 0 flyktingar som världens rikaste länder i stort sett, Saudiarabien, Bahrain, Qatar, Arabemiraten tar emot. Mm. Det är mycket lättare att åka dit, de talar ju samma språk, det är samma kultur. Än att resa över farliga Medelhavet till Sverige och till och med till Island ska ju flyktingarna nu. Mm. Varför åker de inte dit? Jo, därför att de är ju flyktingar, därför att de vill ha frihet och demokrati. Och det finns ju inte här. Nej. De blodiga tyrannerna som är världsmästare i avrättningar i Saudiarabien i stort sett. De är ju rädda för att kommer Syriens flyktingar in här, de talar ju samma språk. Då får de kompisar här och säger, vill inte ni också ha fred och demokrati? Mm. Och då stöttas ju de här tyrannerna. Det är ju så sjukt så att det finns ju inte ord för det. Det är hur nära som helst dit. Men då kan det bli demokrati där också. Så kom inte till oss. Sen skäller arabländerna på Europa. Det är ju som man får spaden när man hör det här. Det är ju ytterligare en sak för FN att ta tag i. Det är ju medlemsländer i FN. Får man bete sig på det här sättet? Det är ju helt... Jag blir så upprörd över det här. Jag märker det, Marcus. Och det är ett äkta engagemang och det är viktigt. Så att, det är en bra fråga dessutom, tycker jag, som kom. Jag har en fråga från Louise Svensén i Växjö också. Ja, vi såg ju förra veckan Jeb Bush reklam här. Att, som visar att Donald Trump är ju nästan demokrat, sa han ju själv. Storstadsliberal, inte alls mot abort. Så hon undrar, kan inte han bli running mate till Hillary? Det är ju vicepresidentkandidat. Det tror jag inte hon vill, va? Nej, men jag tror, han har nog inte emot det. Här är, han är ju alltid spexig på bilderna. Ja. Med sin, en av hans förra flickvänner som inte lämnar sig jättemycket kvar åt fantasin, som vi ser där gästen. Och Hillary och Bill. Ja. Och frågan är, kan det bli en fling mellan de här? Ja. Mellan Hillary och Donald. Nej, det kan det väl inte. Jag tror att du ser, han myser på bilden. Ja. Jag tror han skulle nog inte ha någonting emot det. För han är ju lite demokrat när sanningen kommer fram. Men Hillary vill ju inte detta. Nej, det kan jag inte tänka mig. Ja. Men så här, Jesper, skulle de våga? Det har hänt förut att demokrater... Då skulle de vinna valet. Sorry. Ja, vi får se. Det har hänt omöjliga saker kanske. Marcus, tack snälla för att du gav oss inblick. Jag tycker det är bra att vi tar upp det här med Assad igen. För att det har inte pratat så mycket om det på sista tiden. Fortsätt hör ni mejla in frågor till Marcus. Adressen är given. fragamarcus@tv4.se. Tack så mycket för att du kom hit idag. Hoppas vi ses nästa lördag. Jajamän. Bra.